kommer direkt! Banan blir bara en inspark och det är en hyfsat kort sådan. Norberg ut. Svår att ta sig förbi Alexander Kalsén i Gottne. Sansson sätter man lite press här i Storfors, Otto Norberg. Niklas Helldal, alltså tränaren som var en rejäl. En månad till då man ska kvala. Och Hanlund, Van Belen startade alltså sin match i den 18:e omgången av höstomgången på hemmaplan för Gottne. Ja, man är inne i ett intressant skede idag. Så han fått lite, eller starkt självförtroende efter sitt vackra 1-0-mål. Vill ha någon typ av frispark där, men det blir ingenting. Alexander Kalsén har rest sig efter den där smällen och situation, men det var väl mer situationer i första halvlek, känns det som. Det är bra i luftrummet. Där, inget snack om saken. Ställ den.